Första gången jag hörde talas om Hellas var på en restaurang i Vilnius i Litauen. Jag hade åkt dit för att hälsa på min kompis Johan Renk som just då höll på med och filmade Tjernobyl. Och vi pratade om något jobb eller vad det var som jag inte minns längre. Men vad jag däremot minns är att han sa att han hade ett band som heter Hellas. Nej, så. Det där som folk brukar göra, föreslå vilka band man ska lyssna på. Det är inte alltid man bryr sig om det, men just den här gången gjorde jag det. För han brukar ha ganska bra koll på grejer. Han hade blivit tipsad från sin brorsa Martin. Så jag, dagen efter, flög hem till Stockholm och på planet så lyssnade jag igenom allt som fanns med Hellas. Och i princip när jag landade så via Johan eller Martin fick jag tag i min adress till Kasper och hörde av mig i princip direkt och frågade vad de hade för planer och hade de inga om de ville komma till Stockholm och kolla på vår studio och prata lite. Så det gjorde de, hela gänget. Det första som slår en när man träffar Hellas är att de är så fullkomligt på riktigt. Lite, ska ja, jag säga. Man har liksom... Vi kommer behöva korta ner till 4 dagar. Ja. Det var samma. 4 låtar. Innan sista skivan i en trilogi som jag har gjort på. Så den här skivan börjar ju där förra skivan slutar typ. Så vi börjar i underjorden liksom. Förra skivan slutar med att huvudpersonen då, Hellas, han hamnar i någon slags limbo typ. Han blir nedhuggen. Så nu kommer det inträffa något slags månfenomen typ. Ett kosmiskt fenomen. Där månen kommer närmare jorden liksom än vad den någonsin har varit. Den går ur sin bana typ. Och det här gör ju att... Så han vaknar under jorden och tar sig ut därifrån. Och så är det ju en Star Rider som... han letar efter Star Rider. Nej, alltså jag vet faktiskt inte. Jag bryr mig mer om själva musiken än texterna faktiskt. Liksom... Både vatten och land reser sig och det kommer liksom, ljuset kommer nå ända ner till underjorden. Och det här väcker ju då hjälten här och sen så kommer han ta sig upp till ytan, liksom jordens yta. För att någon hade förutsett att han skulle kunna ställa saker och ting till rätta. Det är meningen att man ska kunna tolka lite själv, men är ju... De andra är bättre på att svara på det där. Jo, men det handlar om den här riddarens jakt på meningen. Samtidigt som han är på flykt från sitt förflutna och sin framtid. Och på flykt från ett ont brödraskap som ska ta tillbaka en siare som är allsmäktig.
De letar efter honom. Han letar efter den här siaren för att få reda på svaret om meningen. Ungefär i korta drag. Man kan väl säga att Hellas är egentligen en produkt av kompromisser från fem individer. Ja, men om man får, om du kör så som du gör, fast man får in och liksom skrika lite mer. Ja, men det är det jag menar. Du gör ju det på Aspel om det funkar. Men vi kan ju också... Ja, det låter ju skit. Kör det igenom nästa i alla fall och så stannar jag där i så fall. Du rioterar då? Ja, väl alltid ha en easy way out alltså. Jag skulle vilja prova den formen som man spelar nu. Där, där, där. Och så lägga på lite... Där, där! Så... Spela med ett ljud som jag inte tycker om, liksom. Ja. Det är som att jag skulle be någon typ Kasper köra utan att säga matta, liksom. Om han inte gör det. Spela på ett sätt du tycker om då, så får vi... Nej, men det spelar ingen roll. Jag fattar bara inte vad jag ska... Jag känner mig liksom... Den här... Men kan man inte dista och köra Leslie då? Jag tänkte också på den. Ja, varför kan man säga det? Man vill inte det, så... Jag har ju sjukt svårt att kompromissa alltså, men det är ju det som det här bandet går ut på typ. Det kan vara lite. Ja, men han måste bara höra det först och då kan man säga, åh fan, det är bra. Ja. Det finns mycket saker i den här musiken som jag, hade jag gjort det själv så hade jag aldrig gjort på det sättet alltså. Man får ju skjuta sig själv åt sidan typ, om man ska vara med i det här. Det här är laser, man laser liksom. Att man är liksom en robot som... Fattar du? Många band är ju uppbyggda så att det är en, ja, som är hjärnan bakom bandet. Men alla vi bryr oss väldigt mycket om hur det ska bli och alla har sin egen vision. De är ju åt samma håll i alla fall, visionerna, men det är rätt mycket som skiljer sig ändå. Så det krockar ju ofta. Nu ska vi försöka spela in... ett krasch i reverbet här. Och det får man bara till om man typ... Om man hoppar på den här jäveln. Oj. Där fick den. Det ska vi ha med sen. Men det är svårt att spela in ett sånt ljud. Man vet ju inte när det kommer liksom. Det är en sån reverbknall liksom. Jag fick till den i reverbknallet här. Fick du det? Den måste vi spela in sånt. Ta sig igenom den här labyrinten. Det är skitsvårt. Det är ju där det är, alla prövningar, alla traps liksom. Men vadå, vad händer sen efter den? Ja, men när du, då kanske till exempel den här kristallen uppenbar sig, det är den man ser där. Men sen, vad händer sen då? Sen? Ja. Hur vinner han? Nej, men sen handlar det om att ta sig ut levande. Ja, men jag trodde att han skulle möta de andra visesråden och det här. Men det är han utanför. Ja, nu, ja, men när sjunger vi om det? Då hugger han ju sönder kristallen och dödar sig själv. När sjunger vi om det då? Finns det med? Sista låten. Det är det då liksom. Då det. När du ser han ju liksom... Alla som omringar, då är han uppe liksom. Då har han omringat honom och så.
i robotpratet sen. Det är där Star Rider kommer att börja tala till han. Liksom. Att förstör kristallen. Är det han som är roboten? Han är roboten. Han pratar med robotröst, okej. Okay. Vem är roboten? Star Rider. Så inte robot, men säg någon slags övermäktig ande liksom. Vi körde igenom en vokoder, heter det, en keyboard med man kan koppla en mikrofon. Det funkar så att man har en mikrofon som man pratar in i och då får man prata väldigt, väldigt tydligt. Och sen så har man ett annat ljud i det här fallet då, som den här synten hade sitt stråk- och körljud. Och den tar min artikulation och blandar med, eller sätter på det syntljudet så att om jag pratar så blir det syntljudet som pratar istället då. Alltså det kommer ju inte gå att höra vad man säger. Nej, nej, men det är bra. Your time on earth now has passed this last day. For the virgin springs to every grow. Det ser ju ut sig hela tiden liksom, den där. Det låter ju piss liksom. Men det låter ju som den här gamla... Nu pratar jag jätteöppet. Ja, det där får du fan inte... Det får du klippa bort alltså. Jävla filmade när jag sjöng. Rent där. Först så sjöng jag, men sen så testade jag att gå lite längre ifrån och prata så här. Hur lång tid tog du att göra världens bästa skiva? Hur mycket tid la han på den liksom? Vilken bästa skiva? Vilken världens bästa skiva? Från början till slut liksom. Jag tror att det är... Niklas kan plocka upp mig i Köping, men jag får nog ta en buss till stan. Ska vi gå ut då? Det är ju... antingen så är det... Trespass med Genesis, eller så är det ju... Selling England by the Pound by Genesis. Den är... Selling England by the Pound, det är den bästa. Den är vi har ju en ganska stadig grund där vi liksom alla står på samma plats. Men sen så kommer vi från olika håll. Vi har liksom folk som i tonåren var stenhårda black metal-fans liksom. Sen har vi Niklas som spelar synt, han kommer ju från en synta bakgrund liksom. Och han har spelat reggae och lite allt möjligt. Och... som ni vet så, jag liksom maxar ju den här nu. Det går liksom inte att... Det går inte att ta i mer på något. Jo, men innan så... Innan idag till exempel så var det någon grej som jag kände bara, det här är inte bra, det blir förstör liksom. Men sen så, det var en grej som Tony gjorde. En sån grej. Och sen så när han hade fått liksom testa sig fram och fått det utrymmet så blev jag helt vänd på det. Så fattade jag vad han menade, så det gäller ju att man måste liksom försöka ha lite öppet sinne. Eller? Vad händer om man distar den då? En del saker gör ju lite ont i en liksom. Okej, okay, nu gjorde de så med gitarrerna eller så med trummorna. Så här, jag hade aldrig gjort det själv. Men om de får göra det så kanske jag får göra någonting som jag. Alltså så här, man får ju ta liksom. Det är ju som i verkliga livet. Där jag också är svindålig på att kompromissa. Men, ja. Alltså det jag menade med bara hack var. Ba, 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 ba. Typ så.
Varje gång. Ja, fast olika. Vad händer? Picadollerna bara. Men inte, inte den pendlingen tillbaks, utan bara pa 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 pa. Nej, pa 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 pa. Nej, nu är det pa pa pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Det finns väl egentligen ingenting som vi spelar in eller framför eller så som inte redan har kompromissats mellan allihopa. Är det någon som inte gillar något så, så får vi göra om det eller ändra så att alla är med på banan och tycker att det blir bra. Så jävla standard det var på rock'n'roll. Hur vill du spela då? Ja, jag kan inte. Den här låten är jättesvår för mig, tycker jag. Att det är liksom... Jag vet inte hur man spelar så här, för att det är liksom... Det är bara... Det är skitbra. Ja, men alltså, det är alltid bra när jag spelar. Men... Yes. Hur kan du pendla så starkt? Men så den här låten får mig, när jag spelar på den här låten, det får mig känna som att jag går i gymnasiet igen, liksom. Ja. Det är skönt. Exakt. Så jävla gammal är jag inte faktiskt, men... Jag kan sakna det här med... Jag kan sakna det här med att det fanns liksom en telefon som var kopplad i väggen. Och det var den man hade liksom, hela familjen. Man såg inte vad alla var hela tiden, vad alla gjorde. Det var liksom lite mer... Jag vet inte, det var lite mer... Det var inte så hetsigt, på något sätt. Jag gillar inte när man får allting, alltså när allting finns. Det var samma som när, tror jag, när jag slutade spela tv-spel, typ när jag slutade bli intresserad av det. Det var liksom när jag skaffade PlayStation och man, det här är ju skitnördigt, men man kunde liksom, man kunde chippa det och så kunde man köra liksom, man hade hur mycket spel som helst. Eller en emulator med hur mycket, alla spel. Så, här, liksom. Så inget spel blir roligt. Men när man la alla sina pengar typ på ett spel. Då satt man ju verkligen med det. Och... Alltså avsaknad av ansvar. Och att det är okej. Inte prestera. Jag saknar en särskild soffa från min barndom. Jag hade en stor jäkla 90-tals hörnsoffa hemma hos min mamma. Där satt jag och min storebror och spelade en jäkla massa Nintendo 64. Vi hade även en gris under den tiden. En sån här minigris, om inte alls är så mini, som heter Håkan. Det var gött. Och varva griskelning med GoldenEye. Det var inte så inget. Det kanske kommer låta deppigt, men jag tycker inte man har samma... Jag har i alla fall inte samma, vad ska man säga, nyfikenhet och... Man blir inte så upprymd på samma sätt som man var liten. Då var man ju taggad på allt hela tiden. Nu är man mer så laid back typ. Och allt är väl rätt gött. Men det är inte på samma sätt som när man var liten. Då var ju allt helt fantastiskt tycker jag. Så det är väl det jag sådana får. Men nu ja, man det är väl att man har blivit vuxen. Och man har saker att tänka på. Allt kan inte vara perfekt hela tiden liksom. Det var ju skitcoolt fan. Kan vi inte peppa honom lite? Det där var svingrymt, det var typ Metal Lucifer där lite. Det är för lätt. Vadå för lätt? Det är för lätt, men jag kan inte sätta den nu. Men det är för sakta, ja, det måste ju gå fort. Jag tror inte det. Gör det fort då. Ja, precis. Men det gjorde jag ju. Ja, okej. Okay. Det är bra. Ja, men kör igen, om jag slipper göra den här. Okej? Okay. Ja.
Där satt den. Ja, vi säger väl det då. Ja, då klipper vi. Det var inte så jävla svårt. Förlåt, det är så tjurig, men jag hatar att spela orgelsol. Det är så jävla gymnasie... Men det är bra, känns det. Men fan, det blev ju jättebra. Ja, men alltså, förlåt, men ni er största soundreferens är typ tv-spel. Och du tycker det är pubertalt med orgelsol. Ja, men vi vill tillbaka till vår barndom. Vi, ja. Vi sjunger och svär och sånt, liksom. Det är ju, ja, det är coolt. Det är också så jävla pubertalt. Jag tror jag har narkolepsi. Det tror inte jag. Vi kör hela tiden så. Fan, jag blir trött nu. Forgiveness! Inga dragons alltså. Ja, men käften, du fattar ju inte, det är poesi. Jag slutar läsa som en bok. Men fan, för nu ska jag... Demons är något stött. Nej, det ska vara dragons och lär. Det är inte tillräckligt nördigt. Vad är det för fel med dragons? Inget fel med dragons, ska jag säga. Inget fel. Skitcoolt är det. Här har vi drakar. Gå dit i trean. Vi kan sjunga om Anaxagoras. Etiopien. Was a sea monster sent by Poseidon to ravage Ethiopia and devour Andromeda. Fan, det är ju coolt, ja. Aj, fy fan, jag är inte sugen på att sjunga det här, alltså. Varför inte? Det är inte min grej, alltså. Men alla andra säger att jag ska sjunga så då blir man ju tvingad, liksom. Ja. Man kan inte gilla allt, kan man inte. Det är för att vi hindrar dig från att få ett leadsinger-syndrom. Du måste göra som vi säger, annars går det ut för. Men det är inte min stil, liksom. Jag gillar det inte. Jag känner mig mest bekväm när det är liksom lite tuffare, lite hårdare och så. Och på den här skivan så är det, det finns en del sådana saker som är ganska tuffa, hårda och liksom aggressivare så här. Jag tycker själv att jag passar väldigt bra att sjunga det. Men det är ganska mycket mjukt på den här skivan också. Det kan också vara nice att sjunga så här mjukt och så, och visa lite en annan sida av sig själv och så, för jag kan ju sjunga sång jag vill. Ska se, Tommy. Vill du lägga lite sång eller? Vi har ju några låtar kvar. Vilken vill du börja med? Det är bra. I stood up, reappeared on a moonlit night. Nästan där, kör igen. En gång till. Det är bara gentlemen som inte riktigt sitter bra, så det satt det där riktigt bra, alltså. Och sen går du på. Det är bra, Tommy, vi behöver... Vi är varma i kläderna, bra. Hur kändes det att sjunga Serpents där?
I'm not going, so I'm crying my name, hade jag sagt. Men nu kan vi börja efter Forsaken och köra att du kör Fields och sen kör... Jag skulle vilja ha ett starkare Fields där. Kör från början. Åh, men du har inte tillräckligt med luft där riktigt för att få till Fields. Eller kan du klara den då, tror du? Ja, visst. Det var en äldre fråga. När man börjar gå in i det där som man känner sig obekväm med, ja, då känner man ju att det är obekväm liksom. Och så vill man inte riktigt, fan, passa det här, klara av det här, är det här bra liksom? Fading era, on a holy... Nej, vad fan. Vi tar de första så tills att ni blir nöjda med dem och sen så tar vi de andra, för jag kan inte hålla på blandor och blanda det. On a holy mission. Antingen får det bli mission eller det kan inte bli mission. On a holy mission. Det låter ju asgalet. On a holy mission. On a holy mission. Jag vill sjunga någonting som kommer här inifrån liksom, som jag känner. Då kommer det komma ut naturligt. Men om det är en annan persons känsla eller någonting, då kan det vara svårt att greppa den. Det tar tid liksom. Men det är sånt som jag kanske kommer så här, lyssna på nu när skivan mixar sånt och börjar vänja mig vid. Och så blir det helt naturligt till slut. Det är också ett sätt att utveckla sig. Att ta saker som man känner sig obekväm med. On a holy mission. Alltid när man är i ett band så är det olika, det är fem, för oss är det fem olika viljor och alla har sin syn på hur det ska vara. Och ja, jag vet att jag har pressat Tommy och jag tror att jag borde ha kunnat vara bättre liksom. I det läget, jag har inte kunnat det för jag har varit väldigt stressad. Och då blir det liksom inte... Det känns inte schysst liksom. Men jag kan inte... Ibland vissa saker kan man liksom inte rå för. Jag är inte speciellt bra på att spela liksom. Eller hålla ett glatt humör, inte min... Det ligger inte för mig riktigt. Utan, och inte för honom heller. Man märker på honom när han inte vill... Han måste få sin frihet liksom. Ibland så kanske jag inte håller med och då kan det bli så här liksom. Sen, särskilt då när vi inte har tid att... Eller jag har känt att vi inte har haft tid riktigt. Men det har vi ju egentligen haft nu eftersom mycket har ordnat sig. Och han löser ju alltid allting. Jag vill att alla ska liksom kunna mötas någonstans. Jag måste inte få min vilja igen, för det ska inte gå. Och jag vill inte att det ska vara så heller liksom. Hoppas inte att de andra känner så. Hör jag Tommy? Ja, paus. Glad är ju inget så här...
det är inget normaltillstånd eller så för mig. Eller det är klart att man är glad många stunder i sitt liv så här. Men vardagen är ju grå för de flesta människorna typ. Ganska mycket för mig med så här, fast den har sina glimtar liksom. Men så här, om man är... Jag kan få ut mer av... Jag kan få mer förståelse från musik som inte som är dyster liksom. Det känns som att den kan tala till liksom. Eller det, när man är förbannad och så sätter man på något riktigt hårt liksom, då känns det bra. Det känns skönt liksom. Det är som någon slags befriande känsla så. Men är jag glad och sätter på någon glad musik, det kan inte förhöja glädjen på något vis. Eller det kan inte... Den ger mig inget sånt. Men hård och arg musik kan faktiskt... Det kan ge en någonting. Det kan ge en befrielse liksom. Så det är därför jag gillar det mer. Men du kan köra On a Holy Mission på det sista Holy Mission. Först nu sjunger du bara Fading Hero on a Mission. Fading Hero on a Holy Mission. Och där håller du ute liksom ett tag efter, okej? Okay? Fading Hero on a Holy Mission. Det är bra. Låt det vara så. Bra. Det var bra. Bra Tommy. Vad var det för någon? 103 eller? Ja, oh, nej 102 då. Jag la dem på samma, nu kommer 103. Nu ska vi lägga den riktigt jävla långa låten. Den är 8:50 förhoppningsvis är den där. Bra, bra. Lite Broder Daniel här på slutet. Det är gött. Vad tycker du? Jag tycker det är bra. Det är bra. Nej, en gång till. Nej. Men det ska inte bara vara bra, det ska vara svinbra. Ja, men det blir det. Allt kan inte vara svinbra, för det är inget man kan lyssna på. Vad ska du köra? Ska jag köra... Kör Transurrection nu. Transurrection. Transurrection, inte erection. Transurrection. Ja. Transurrection. Nej. Ska det inte heta det? Nej, det är klart inte. Vad betyder ska det? Vad ska, det vad ska du ha för... Fan, det här är enklast. Man skriver Transformers bara. Sätta det bättre nu. Ja, fan. Gör det nu då. Hopp in.
To the depth of broken souls, to the watch of righteousness, lacerated and alone, the absence of empathy, widespread wilderness, you roar, the venom inside of you. Could this emptiness be cured? Vänta, vilket pris, Lubbe. Vad då får du närsamma bra? Men kan jag hjälpa dig på något sätt? Nej. Jag vet, alltså, nej men det är bara så här är det alltid, tycker jag. Det gäller bara att ta sig igenom det. Är det inte njutbart på något sätt? Jo, det är klart. Det skänker ju mening till livet, typ. Ja, vi var ju där 2 veckor för ungefär ett halvår sedan och det var väldigt, väldigt intensivt allting. Och det var ju någonting som vi själva hade valt egentligen för att det är mycket annat som man måste göra också. Så vi hade de 2 veckorna kände vi. Det var väldigt, väldigt fokuserat och intensivt och så kände i alla fall jag upplevde att vi under ganska stor press med tanke på att förra skivan hade fått så bra respons. Då ska man ge ut en 3:e skiva som är bättre, helst. Nej, nej, han vill inte ha med den skivan. Han vill inte ha med den skivan. Det var fel, det var för poppigt och så. Men, tror du inte att vi ser det? Tiden med voice-studion var ju såklart både hur kul som helst och emellanåt asjobbigt. Vi blev ganska stressade ibland och det var en del motgångar, men samtidigt så gjorde man ju det man tycker är roligast i hela världen tillsammans med sina bästa vänner. Och så här i efterhand så har jag liksom bara härliga minnen att ta med mig. Jävlar vad South Park den var alltså. Nej, jag tycker alltså, det är härligt. Det fanns soul, Tommy. Det är soul där. Är det? Right there. Ja. Får det vara så? Det var en jobbig process, men det var också en väldigt rolig process. I efterhand nu så känns det som att jag ältar fortfarande processen. Jag har lite svårt att acceptera att det är slut och vi ska gå vidare. Och musiken är i andras händer, så att säga. Det är svårt att ha distans till det. Jag vill fortfarande göra mer och jag vill göra mindre av annat. Och ja, men i hjärnan är jag fortfarande inne och pillar på musiken. Men så kommer det kanske alltid vara. Jag försökte vara cool inför kameran. Det funkar fan bra, eller jag tycker jag. Det blev lite stressigt på slutet och det kändes som att vi gärna skulle haft ett par dagar till på oss för att hinna fixa lite små grejer och sånt. Men man måste ju sluta någon gång, för jag tror inte det går att bli 100% nöjd hur länge man håller på. Annars var det jävligt roligt faktiskt. Och det ska bli kul att spela nästa skiva också. Det blir det som att man liksom. Ja, nu när jag tänker tillbaks på hela inspelningen så känner jag ändå att man är så sjukt bortskämd när man säger att det var jobbigt att spela in den här skivan. Kommer upp till en jättefin studio där allting är klappat och klart. Det är bara plugga in och spela ungefär. Och så var det rätt jobbigt
man var trött i skallen och ja, det var vissa gånger när jag kände att jag nästan ville åka hem och bara skita i det. Men när jag ser hur de andra grabbarna kämpar på och lägger allt de har på sina delar och söker talen framåt, då vill man själv inte ge upp utan man vill vara med och bidra. Ja, det blandade tankar efter en skiva är färdig. Och jag har ju lyssnat på de här låtarna jättemycket. Jag vet inte riktigt vad jag tycker, om jag tycker om det längre. Man tröttnar ju på det, man blir skadad av det. Men jag är sjukt stolt att den här skivan blev till och hur vi har fått till allting. Hur grabbarna har utvecklats och sjukt kul att få spela tillsammans det här gänget och få göra en sån här skiva. Vi tände på våra egna gränser och vi har utforskat lite ny mark. Det är en viktig del i det här bandet. Jag ser fram emot att folk ska få höra den här skivan och lyssna på alla låtarna. De älskar att spela, de älskar sin musik, de älskar sina instrument och de har det här i sig, den här adventure rocken i sig liksom från barnsben. Så som tur var för oss så ville de spela in en skiva hos oss och låta oss ge ut den. Och så blev det. Och jag vet inte vad man ska säga om det. Jag började gråta första gången vi lyssnade igenom hela skivan när de var klara i studion. För det just tror jag därför att det är så jävla på riktigt.